Yo, what up? Idag är vi vid en badplats faktiskt. Så här är badplatsen. Och nu är det så här. Evelina, hon är en krigare och hänger med idag. Hon ville bara vara hemma. Jag har bränt mig. Ja, det har du. Folk har badat här hela dagen. Klockan är 6 och solen håller på att gå ner. Så jag måste ändå... Vad gör du? Du slår mig. Måste ändå skynda mig lite så vi hinner kolla allting. Jag kommer typ bara simma runt den här. Och kanske lite längre ut. Ifall någon har tappat någonting här. Och se om vi kan hitta någonting. And for everyone who speaks English. We are at the bathing site at the moment. I'm going to see if we can find something. It has been people here all day. So yeah, we are going to see if we can find some stuff here. So we better get going. Och på svenska. Nej, vi är... Vad är det? Och på svenska. Så nej, jag ska klä på mig och fixa allting. Sen så dyker vi ner och så hoppas vi på att vi hittar i alla fall. Ja, och jag vet inte. Ett par solglasögon vill jag ändå hitta. Jag tror inte du kommer hitta det. Nej, jag tror inte heller. Jag tror inte jag kommer hitta någonting. Men jag hoppas på det. Så om den här videon får i alla fall över 30 likes så är Evelina glad. För då får hon äta. Logiken. Nu kör vi. Hallå. Nu ser väl ingen ringer där. Hallå. Nej, inte här ute. Så, nu har vi dykt klart och jag hittade mitt första smycke, eller mina första smycken. Fy fan vad kul, fan vad glad jag blir. Och vi kollade på dem
Det står ingenting. Vi kommer inte kunna hitta vem som äger dem tyvärr. Så vi börjar med den här. Den här hittade vi. En kniv. Hur den fungerar. Det är en sån här kniv som man har när man fiskar. För här ska du kunna kapa av din lina. Och ska vi se om vi kan få ut den. Den har någon konstig mekanism. Så ja. Oh damn. Den ser ju livsfarlig ut. Så det här, den hittar vi under bryggan. Kanske inte jättebra på en bra plats, känner jag. Okej. Verkligen inte bra på en bra plats. Vi hittade även den här ringen. Kanske inte jättesnygg. Den har legat ett tag, ser det ut som. Kan jag få på den? Ja, halvt. I alla fall. Och sen såklart till det bästa vi hittade. Jag tror att det är guld. Faktiskt. Det känns som det. Men det behöver ju inte vara det. Det kan ju vara någon annan färg bara för att liksom. Spelar ingen roll. För det här gör ju mig glad. Där har vi armbandet eller fotledssmycket i alla fall. Alltså jag kan ju inte vara mer nöjd än det här. Det här är ju hur kul som helst. Tack som fan för att ni har gillat videon i alla fall. Och hoppas ni tyckte den var lika rolig och trevlig som mig. Det här var ju bästa dyket jag har gjort på väldigt länge. Fan vad glad jag blev. Men glöm inte bort att gilla videon. Och så får ni ha det skitbra tills nästa gång. Och så sprid min kanal. 4000 prenumeranter och det kommer en fet video. Så ni får ha det bäst tills nästa gång. Men håll utkik på kanalen. Det kommer riktigt bra grejer. Peace out. Ja, en snabb grej. Jag skadade mig. Aj, aj, aj. Jävla trappa. Men, nej. Vad är det? Du skadade dig. Ja. Ja, nu är det slut. Hej då.